så här? Var det så här varmt idag på klubben? Det går hårt. Och jag håller på att frysa ihjäl. Det är lite torrt. Eller hur? Det är otain. Det kanske inte är dagar, kanske en gammal. Fast det verkar ju galet också. Det här är jättebra. Det här är jättebra. Det här är jättebra.